Sellebrini kan bli en bra start. Kommer ut därifrån i avall. Sälle är ju Stenåby Eriksson svinger runt där nere och Sälle kommer runt fast. Då är det Elinor Moransson som går upp på en andra plats. Jesper Larsson på tredje. Larsson kommer bli i kanten utav Haraldsson. Gör en kvinna framför. Haraldsson kommer på en andra. Haraldsson kan du komma på en andra. Haraldsson får då nöja sig med fristan så här långt. Flaggan går till start nummer 21, Eriksson. Vi får hit seger till Andreas Selle.